Annars kunde det mycket väl ha varit 2-0. Studsande puckar i en fortspets på den där på volley. Det där är riktigt snyggt av Weinstock. Snacka om konstnummer när pucken skarvas av Reideborn upp i luften. Och det är nästan så att folk in i arenan går och letar pucken. Men det är Weinstock framme och på volley träffar han in den här bakom Adam Reideborn till 2-0 för gästerna. Ja, den där går väl under benämningen konstmål. Kolla på det här. Reideborn skarvar upp den och här kommer Weinstock. Och det är klockren träff på volley. Man kan nästan tro att han har spelat baseball i sin ungdom. Men det är brännboll om ni så vill. Stolpe in. Ja, det är en riktig delikatess av Weinstock. Och snacka om ett bra sätt att göra sitt första SHL-mål för säsongen på. Weinstock med en spräckt målnolla. Och det var ju på minst sagt spektakulärt vis.